Resväskan är packad. De andra väskorna är packade. Tjuvväskan är packad. Katten är packad. Du är full sen. Vad gör du? Jag gör en 360 här inne. Så nu kör vi. Vi är framme i Trelleborg. Fått i oss lite kvällsfika. Jag ska bara packa upp lite. Jag behöver min linsbehållare och linsvätska. Vi körde ju ganska sent. Idag hinner vi inte göra så jättemycket. Vi ska mest bara packa upp lite och sen gå och lägga oss. Katterna har i alla fall sprungit omkring och kollat runt och båda två har varit här nere. Selma har hälsat på Sigge. Ska ta en liten sömntablett. Så ses vi imorgon. Jag fick katt här i ögat bara för dig. Ja. Kasats och sånt. Och att det heter Fubark. Ja. Idag så ska vår bil besiktigas. Så jag och Hebbe ska köra och göra det nu. Och sen så ska vi också passa på att handla. Besiktningen gick bra. Det var bara något halvljus som behövde ställas in. Nu har vi handlat allt till midsommar, så det blir ganska mycket grejer här. Massa saker. Jag ska göra två pajor. En broccolipaj och en skinkostpaj. Och det är ju så här enkelt att göra i förväg och bara ha i kylskåpet och plocka fram när det är dags, så det kan jag börja på redan idag. Ser det jättebusy. Är det spännande? Är det spännande? Ja, spännande. Kolla här. De har blivit jättebra. Jag hoppas bara att de blev goda också. Sepp sitter ju där uppe och jobbar. För att han jobbar idag. Men han skulle sluta snart. Så då ska vi bara gå till Systembolaget. Nu kommer han med alkoholen. Nu ska vi ta och bada i poolen. Det är 31 grader. Jag har sovit så himla dåligt i natt. 1, 2, 3, 4, 5. Luften i madrassen hade gått ur lite under natten när vi sov. Och så
glömde vi att fylla på. Så det var ju typ inte någon luft kvar, så vi låg typ på golvet. Och sen Sebbe hade så här jättemycket halsbränna, så han fick gå upp och lägga sig på soffan. Och då kunde inte jag ligga kvar på madrassen, för att enda anledningen till att jag inte låg på marken då var ju för att då Sebbe sänkt ner madrassen så all luft kom till mig liksom. Så då fick jag också flytta över till soffan. Sen är det lite svårt att somna om därefter. Oj, shit. Jag missar hela ögat. Långt om länge så lyckades jag somna om i alla fall. Sen så vi tänkte att vi skulle sova lite längre idag. Men då hade jag glömt att stänga av mitt vanliga larm. Så det blev jag ju väckt av som vanligt. Men idag så är det ju egentligen midsommar. Vad är det? Midsommarafton, tror jag. Alltså den dagen som man faktiskt firar. Vi ska ha vår lilla midsommarfest imorgon istället. Så idag ska jag hinna baka tårtbotten. Jag ska göra en sån här Pinocchio-tårta. Jag ska marinera köttet och kycklingen. Vi ska köpa jordgubbarna. Vi ska köpa bröd. Vi ska plocka blommor så att vi har till att göra midsommarkransar. Känns som jag har lagt det ute jättedåligt. Jag ser knappt vad jag gör. Färgen på ögonbrynen låter jag ju inte sitta alls länge. För att jag tycker den är lite mörk. Och jag vill inte ha så jättemörka ögonbryn. Så det är typ så här 3 minuter. Räcker gott och väl. Men sen så använder jag ju en svart färg på ögonfransarna. Och där får du gärna titta lite längre. Jag tror att luften här är mycket torrare än luften vi har hemma. För nu när jag vaknar upp på morgonen så är min hud så torr. Den bara dricker av min toner och serum. Och jag behöver ta med vad jag brukar göra. Och det bara slukas upp. Och jag känner mig så här jättetorr. Hur sover du? Sigge! Jag har fått på mig lite kläder och sminkat mig lite snabbt. Jag tror typ Tilda skulle komma över och lämna lite grejer bara. Jag och Sebbe behöver ju gå och handla. Det blir inte så bra. Sigge märkte inte ens att vi var borta. Han ligger där helt utslagen. Det var ju inget bröd. Det var helt lösat. Alltså jag trodde faktiskt att de skulle ha alltså en större bröddisk. De hade samma storlek på bröddisken som vi har på vårt sånt här jättelilla Ica nära. Som är typ 2 kvadratmeter stor. Så vi får köra och handla i någon större butik sen idag. Men Tilda kommer typ om en halvtimme och ska lämna sina grejer. Så nu får vi hålla oss hemma. Och jag vet inte riktigt hur mina föräldrar har tänkt. För vi ska typ äta lite så här midsommarmat typ. Men jag vet inte om vi skulle äta det typ till lunch. Eller om det var ikväll. Eller hur de har tänkt. De är ute och går just nu. Så de ska också komma hem. Sen så jag behöver ju baka tårtbotten. Och marinera kött. Marinera köttet tar inte så lång tid. Men tårtan tar ju lite tid att göra. Så det behöver jag få gjort idag. Och sen så behöver vi åka och plocka blommor. Så det är det som behövs göras, men då tänker jag att vi kör handla bröd och plocka blommor samtidigt, så kör vi och gör det på samma gång, så behöver vi liksom inte åka iväg flera gånger. Nu har vi fått in tårtan.
vingen och det såg faktiskt bra ut. Jag lyckades med vingen faktiskt. Sirisen är ute på besök. Nej, ger vi upp på det då? Då blir det inga kransar. Det blev ju inga blommor. Alltså allting var så urblommat och typ dött. Så det var liksom inte lönt. Tårtan blev bra. Vi delade den på mitten, plastat in den, satte den i kylskåpet. Köttet är marinerat. Både fläskfilén och kycklingen. Och sen så skulle vi egentligen köpa färdigt bröd. Men det var totalt länsat. Vi var nere på Maxi också och kollade och det var ingenting. Så vi köpte gäst. Så vi ska hjälpas åt att baka bullar på morgonen så här i långpanna. Nu ska jag försöka pumpa upp madrassen lite mer. Så att vi sover lite bekvämare. Jag har sådana här, eller är det okej? Ja, de satt ju ihop. Liksom. Siri, inte den blomman. Siri, hoppa ner. Hoppa ner. Nu är bullarna här bakade. Ska jag bara lägga över en liten handduk så ska de få jäsa i 40 minuter, sådär. Jag har gjort färdigt melonsalladen. Det är bara fetaosten som ska i sen. Jag har inte lagt i den än. Så den typ såhär smälter lite. Så det gör jag sen. Sebbe behöver åka och handla. Han ska köpa is. För att vi har inte så mycket kylskåpsutrymme. Så vi ska ha en balja med is i. Och så får vi lägga våra drickor där i. Sen, alltså yoghurtarna var så dåliga. Alltså, de var så dåliga redan igår när vi köpte dem. Hebbe köpte ju också från samma. Och hon fick ju slänga en hel liter. När jag köpte två slängde en hel liter. Nu när jag kollade på dem i morse. Alltså de var ju inte så här, de var typ inte ens mogna. Men där det kommit mögel på vissa. Där typ börjat växa mögel. Så jag fick också slänga en hel liter nu. Så det var inte jättemånga yoghurtar kvar. Sen gör vi lite sånt här test också. Om tårtan blir god idag. Så tänker jag att då ska jag baka en sån till vårt bröllop också. För att det var faktiskt, alltså det var väldigt lätt att göra den. Jag trodde det skulle vara svårt. Det var ju liksom maräng och sånt här. Men det var ändå ganska lätt att lyckas med den. Och ja, det blev bra. Så nu är det bara, den ska vara god liksom. Mina föräldrar har åkt nu. De, egentligen så skulle vi ju bara liksom komma hit här över helgen och passa Sigge. För att de är på väg till Göteborg, ska se Bruce Springsteen konsert. Sen så bestämde vi förra året. och så bjöd vi liksom in alla här till midsommar. För vi tänkte det var nice. För ett ledigt hus liksom. Och sen så valde vi ju att åka hit tidigare för att jag skulle hinna laga all mat och sånt här. Och Sebbe har ju jobbat här på distans. Han ska faktiskt jobba imorgon också, stackaren. Vi har sagt att alla ska komma klockan 12. Det blir liksom en hel dag. Och då ska vi servera lunchen och då blir det broccolipaj, skinkpaj. Det blir fetaostsalladen, inte fetaostsalladen, melonsallad. Hej! Duscha med dig. Yes. För jag behöver duscha, så duscha nu. Kom igen. Vad var det jag sa? Just det, melonsallad. Och sen så blir det bullarna som vi har bakat. För hoppas att de blir bra. Jag hade egentligen tänkt att vi skulle köpa typ så här, antingen så här stora baguetter eller något sånt här stort typ lantbröd eller så. Men ja, det fanns inte. What the fuck, såg du? Hon gick sådär på snedden fast på bakbenen. Selma. Vad är det, bus? Vad blir det mer? Just det, vi ska koka lite
ny potatis, lite gräddfil har vi köpt, lite senapssill, det är typ det till lov. Och sen så Tilda har fixat lite snittar och sånt här som vi kan äta under dagen. Vi har köpt lite snacks. Jag ska inte dricka någonting direkt. Jag pallar inte. Jag mår dåligt. Jag har redan så himla mycket biverkningar av min medicin och sånt här. Så jag orkar inte ännu mer huvudvärk och sånt här. Så jag kommer att kanske ta en snaps och typ kanske smaka på någonting om någon vill det. Men jag har liksom inte tagit med mig någonting. Jag har inte tagit med mig något vin. Jag har inte tagit med mig någonting att dricka. Så jag tänker inte. Ja, jag orkar inte. Och ikväll så ska vi ha grillat. Jag har marinerat fläskytterfilé ju. Kyckling. Köpt lite halloumi, lite vegokorv. Vi har potatissallad. Det blir en grönsallad också till det. Jag har ju bakat tårtan, Pinocchio-tårta. Med cream cheese och gräddfyllning. Hoppas det blir gott. Ja, men det är väl typ det. Det är menyn. Och planerna. Vi skulle egentligen också så här. Tanken var ju att vi skulle plocka blommor. Och så skulle vi ha blommor här. Och så skulle vi alla göra cancer tillsammans. Men ja, där var ju typ inga blommor. Så vi får skita i den idén. Men nu så måste vi duscha och fixa oss och sånt här. Jag ska tvätta håret. Göra lite inpackning. Sen så behöver jag sminka mig. Ska ni få se här. Här. Siri har varit igång. Hon välte lampan. Sådär. Alltså jag filmade typ ingenting igår. Jag filmade inte ens min tårta. Men jag tog en bild på den. Och den blev faktiskt ganska god. Jag tror jag kan göra den godare med lite annan fyllning. Så jag tror nog att det blir den tårtan som jag kommer baka till vårt bröllop. Seppe jobbar, han sitter och jobbar just nu. Jag ska bara försöka diska undan allting och sätta in och sånt här. Dammsuga lite, torka av golven, plocka undan. Ska städa inne på toaletten. Packa ihop våra grejer för att jag tror att vi ska försöka köra hem ikväll. För Seppe vill gärna jobba från kontoret måndag. Och jag har faktiskt lite saker jag måste få gjort också. Jag känner mig ganska stressad. Så det hade varit skönt att vara hemma på måndag. Och kunna köra igång med jobb och sånt här direkt. Jag vet inte när mina föräldrar kommer hem. Någon gång på eftermiddagen. Så vi tänker att vi typ stannar och äter kvällsmat. Och sen i så fall kör vi hem efter det. Vi tar en liten lunchpaus nu av med resterna. Så vi har lite av det grillade, potatissallad, vanlig sallad. Sen bara äter lite kyckling och fläsk ytterfilé.
gud vad jag är trött. Men vi har hunnit med att vara på återvinningscentralen. Vi åkte dit och slängde våra grejer. Och sen så har vi även varit hos Tilla och lämnat hennes grejer. För vi lånade en madrass av henne. Och sen har hon sin bikini och sånt. Jag ska bara kolla här. Det är torrt. Så jag ska ta upp det här. Jag tvättade allt i badrummet. Jag har typ packat ihop alla våra grejer. Så att vi har med oss allt hem igen. Vi skulle egentligen, som jag sa, åkt hem imorgon. Men jag känner mig jättestressad. För jag har så mycket att göra. Så jag känner att jag bara vill hem. Och liksom vi... alltså ingen av oss har sovit. Vi sover så jävla dåligt. Vi har inte direkt den bekvämaste sängen och så. Så... det är skönast att vara hemma liksom. Ja. Vi ska ju åka på semester i september ju. Jag vet inte hur fan vi ska kunna vara borta en hel vecka. Det kommer vara hemskt. Jag älskar att vara hemma. Sebbe är precis likadan. Han älskar också vara hemma. Vi är äntligen hemma. Så jävla skönt. Men här är så sjukt varmt. Men vi har satt in sådana saker som skulle in i kylskåpet. Packat upp lite. Sebbe duschar. Katterna har gjort sig till rätta. Siri kommer här. Jag ska kolla hur min odling ser ut här ute. De här grejerna satte jag här så att det liksom inte skulle komma direkt sol på dem. Och sen så har jag satt i så här petflaskor med vatten. Så att det skulle komma lite vatten hela tiden. Jag har så här borrat hål i korken så att det skulle komma en jämn tillförsel av vatten. Och det verkar ändå ha fungerat relativt bra ändå. Och här borta så satte jag upp ett lakan. För att solen inte skulle ligga på så mycket. Jävlar vad den har växt. Den här fosalisen. Det var ändå en ganska smart lösning med petflaskorna faktiskt. Nöjd med min insats. Jag ska snart ta och duscha själv också. Det ska bli så jävla skönt att duscha i vår egna dusch. Sova i vår egna säng. Jag älskar att vara hemma. Jag slog i min tå. Och typ så här, hela naglen bröt sig och det är jätteäckligt och jag vill inte titta på det. Fuck vad ont det gjorde. Det är så varmt, det har inte blivit ett dugg svalare. Även fast klockan är 22.00 nu. Vi ska låsa in katterna lite i köket för det väl bli. Och så ska vi köra lite tvärdrag här så att det kyls ner lite i alla fall. Vi har öppnat nu och så har vi öppnat på hela balkongen så att det liksom blir tvärdrag. Det är så synd om isarna för att de måste vara i köket. Och vi har ju redan så här, alltså fått typ jaga dem, inte jaga dem, men alltså de gömde sig under soffan och vi fick liksom ta fram dem när de skulle in i burarna och sånt. För det tycker de inte om. Och sen nu så var vi tvungna att liksom så här försöka locka in dem i köket. Och Selma är smart. Hon fattar vad det betyder. Hon vill inte det. Så då gömde hon sig bakom möblerna ute på balkongen. Och liksom så här. Alltså det var så synd om henne. Hon bara liksom la sig och typ spelade död. Så vi bara fick dra fram henne. Och hon bara liksom låg helt så här avslappnad. Helt lel. Och så bara tittade rakt framför sig så här. Så fick jag liksom bära upp henne och sånt. Och gå in med henne i köket. Och så gav jag dem godis och sånt. Men hon tycker inte om att vara där. För nu tror hon att vi ska ta in henne i buren igen. Men Sebbe är hos dem nu. Och pratar med dem och sånt. Jag ska försöka flytta in fläkten här också. Så vi kan förresten vi här ute på balkongen. Jag ska flytta in den i sovrummet. Så för jag tror vi måste ha den i natt. Jag får ha på fläkten en liten stund.
Jag vill ha fläkten hela natten, men Sebbe kan inte sova med fläkten, så det är så här komplikationer i vår relation just nu utefter fläkten. Vi ska se lite film, äta lite chips, gott gott gott, och jag ska planera lite. Jag försöker få lite saker gjorda imorgon. Jag ska bland annat redigera på den här vloggen. Det känns inte som den här vloggen blir alls bra och inte alls lång, och jag har typ inte filmat någonting. Men det blir lätt så när jag liksom så försöker filma när vi gör någonting, för att jag, ja, det känns typ otrevligt att filma, och ja, jag vet inte. Jag är dålig på det bara. Men det får vara allt för vloggen. Ni får ha det sett på. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal, som förhoppningsvis är lite roligare. Hejdå!